Hej, Roland här. Idag hade jag tänkt att demonstrera ett säkerhetsskåp i vilket man förvarar laptops. Många företag, skolor, utbildningsföretag, det kan vara hotell och andra företag, vanliga företag överhuvudtaget som har mycket laptops, vill gärna skydda de här mot stöld. Det här säkerhetsskåpet, SAF 1600, är ett perfekt sådant alternativ när det gäller att förvara laptopen. Det är utrustat med 24 stycken laptopstöd, filtklädda sådana. Man kan också som tillval beställa nyckelkrokslister eller småfack på insidan dörren. Det här är ett väldigt kraftigt skåp. Det är stöldskyddsklassat och det finns en beteckning här, SS3492, som säger att det är testat mot inbrott. Det har en bakhandslåsning. Det är förberett för bultning både i ryggen och i golvet. Det är byggt i 4 mm stålplåt, så det här står emot det mesta. Sen har vi också sett till så att istället för nyckellåsning så är det monterat ett elektroniskt kodlås. Så med en 6-siffrig kod så kommer man in i skåpet. Som gör det ju väldigt praktiskt. Ni slipper att dela ut några nycklar eller förvara nycklar på något speciellt ställe, utan man får sin kod och så kommer man åt sin laptop om man ska stoppa in den eller hämta den. Det var det mesta om skåpet. Jättevälkomna med en beställning.